Dags att sparka igång det här med att använda Git helt enkelt för vår webbutveckling. Vi hoppar in i webbläsaren och det vi gör är att vi söker på GitHub. Första träffen går till github.com och strålande jag trycker där. Okej, vad vill jag göra nu? Jag vill skapa mig ett konto på GitHub så jag trycker på knappen Sign Up. Welcome to GitHub. Begin with your email. Jag använder min e-postadress som jag har på jobbet. Christian.holtson.hv.se och trycker Continue. Jag ska sedan välja ett lösenord. Use a securely generated password. Jag tittar på lösenordet och ser att ja, det där tycker jag ser lite kort ut så jag skulle antingen kunna använda mig av en lösenordshanterare för att fylla i det där lösenordet eller vi kan väl använda det där lösenordet. Ett starkt lösenord som bekant i alla fall. Kopierar det där lösenordet och lägger till den på en liten Exempelvis i min Bitboarden eller vad man nu har för lösenordshanterare. Trycker på Continue när jag har skrivit in det där. Jag behöver sedan skriva in ett username. Eh, teacher testing. Om det nu är ledigt. Jajamensan, teacher testing var ledigt. Det trodde jag faktiskt inte själv. Jag sparar undan även det där namnet. Och vill jag ha mejl om saker och ting? Nej, det vill jag faktiskt inte ha. Continue på den där. Sådär. Verify your account. Please solve this puzzle that you are a real person. Ja, vi kan väl trycka på Verify. Och Create account. Så jag har nu fått ett mejl och den innehåller troligen en kod. Så jag tar och fyller i den där koden. Och sen svarar jag på lite frågor. Bara jag ska använda den här och är en teacher. Massa bra saker man kan göra. Continue. Jag kan nu välja om jag vill ha ett free account eller eh, om jag vill ha ett eh, Enterprise account. Det här kommer den att säga flera gånger. Kan nämnas eh, att eh, det finns skillnader mellan gratiskonton och eh, Enterprise-konton. Enterprise-konton eh, kostar bland annat pengar att använda sig av. I den gratisvarianten så är det gratis. Den stora skillnaden mellan den fria varianten och gratisvarianten skulle jag nu ändå säga är att i den fria varianten är alla repositories man skapar publika. Då är det inte möjligheten att kunna göra ett repository privat så all kod som ligger på GitHub blir publik helt enkelt. Om du vill kunna använda dig av privat kod på GitHub så får du använda Enterprise-modellen helt enkelt. Jag vill ha gratisvarianten så jag skapar mig ett fritt konto på GitHub. Jag scrollar ner och säger Continue for free. Så här är då min dashboard. Jag kan då se allting som har med GitHub att göra och på det här sättet ser helt enkelt GitHub ut för mig som användare av GitHub. Jag kan trycka här uppe för att se mina repositories. Just nu har jag inga publika repositories. Det här blev en gammal bild på mig också. Jag tror att den har hittat den där bilden på mig på grund av att jag har använt en e-postadress jag antagligen har använt förut. Men här finns då mina repositories, det vill säga alla mina programkodspaket som jag har gjort. Så på det sättet så kan vi då använda GitHub och nu tycker jag det är dags att installera kompisen till GitHub, nämligen GitHub desktop. Vi har ju skapat oss ett konto på GitHub nu, så från och med nu så är vi färdiga med det. Men vi vill ju på ett smidigt sätt kunna hantera det här med att skicka källkod, så vi laddar ner och installerar GitHub desktop också. Jag söker på. Zoomar in lite igen, och söker på GitHub. Desk. Gitab Desktop, Så där ser webbsidan ut och jag kan då ladda ner den. För tillfället använder jag en Windows-dator som jag trycker på Download for Windows. Filnedladdningen sätter igång. Borde inte ta så hemskt lång stund för den där är färdig. Och där är den klar. Jag trycker på att starta igång den här installationen. Och där är installationen färdig. Jag möts av den här skärmen där jag kan välja att eh, logga in till GitHub eller logga in på GitHub Enterprise. Det var den betalversionen. Den har jag inte. Och om jag är ny på GitHub så kan jag då även skapa mig ett konto på GitHub desktop. Men jag loggar in på github.com. Sådär, jättebra. Repositories. Public and private, private är markerat för det är den som kostar pengar och eh, eftersom jag är redan inloggad så kan jag bara säga authorize app för att på det sättet se till att ge tillgång till appen att använda sig av GitHub. Sådär. Teacher testing är namnet som jag använder mig av och e-postadressen eh, e ser jättefin ut. Jag trycker på finish på den där. Så. Nu är jag igång med GitHub Desktop. På det här sättet ser GitHub Desktop ut. Jag kan då klicka för att skapa mig en ny repository. Jag kan klona repositories från internet. Jag kan eh, skapa en ny repository som finns på min hårddisk eller jag kan lägga till ett befintligt projekt som finns i GitHub. På det där sättet så gör jag helt enkelt för att eh, installera och ja, först och främst så har vi då gjort oss ett eh, konto på github.com. Det är den som ger mig möjligheten att kunna göra saker och ting på GitHub och eh, sedan så har vi då laddat ner den smidiga klienten GitHub Desktop för att kunna göra ytterligare saker på våran nya Git-webbsida. Så det vi har gjort nu är att eh, att, att dels skapa konto och dels ladda ner programvaran. Och i och med att vi har laddat ner programvaran GitHub Desktop så har vi även eh, kommandoradsmöjligheten att nå Git. Den kommer vi att använda oss av när vi använder en lite mer bekant editor som heter Visual Studio Code som vi ska kika på om en liten stund och vi ska göra lite olika saker på GitHub med hjälp av Visual Studio Code. I princip allting som du kan göra i GitHub Desktop eller för att inte säga allting som du kan göra i GitHub Desktop kan du även göra i Visual Studio Code. Och eh, Visual Studio Code är ju redan paketet som vi använder oss av för att eh, använda oss av Git så varför inte göra allting i GitHub desktop eller i Visual Studio Code istället. Men på det här sättet går det i alla fall till och det vi har framför oss är helt enkelt en ny blank installation av GitHub desktop som är kopplad till eh, GitHub med hjälp av det loginet som vi skapade. Dags att köra lite tester men nu börjar det bli långt så vi tar och bryter här. Vi ses om en liten stund. Hej på svejs.